Okej, nästa. Rita grafen till funktionen y är lika med 0,5 upphöjt till x. Gör en värdetabell för x är lika med 2, 1 och 0,5 och så vidare till x är lika med negativ 3. Och det också där. Okej, det kan vi göra. Så har vi börjar först med x där och y här. Och vi skulle göra med negativ 3, negativ 2, negativ 1, 0. Okej, och så vidare. 0,5. Och sen 1 och 2. Det var dem. Kanske det. Ja, vi provar om det inte är för krångligt. Ska vi se. Så har vi 0,5 upphöjt till negativ 3. Så 0,5 upphöjt till negativ 3. Så har vi 8. 8 där. 0,5 upphöjt till negativ 2. Där är det 4. Och sen 0,5 upphöjt till negativ 2. Negativ 2 där. Det är 4. Om det är 1. 0,5 upphöjt till negativ 1, då är det 2. 0,5 upphöjt till 0, då har vi 1. Och sen 0,5 upphöjt till 0,5. Det är lite krångligt kanske den här. 0,5 upphöjt till 0,5. Så får vi 0,7 ungefär. 0,7. Och sen 0,5 upphöjt till 1 så har vi en halv eller 0,5. Och sen har vi 0,5 upphöjt till 2, då får vi en fjärdedel. Okej? Okay? Om vi har här nu 3 så har vi 0,5 upphöjt till 3 så får vi också en åttondel. Alltså tvärtom på den som vi har fått innan. Ska vi se om det är sant. Så har vi 0,5 upphöjt till 3. Så, det är en åttondel. Okej? Vi skulle rita grafen på den. Jag har förberett lite här, men det var lite... inte så mycket som jag har tänkt. Men vi tittar på de här små mängderna. Vi skulle börja från 0,5. Här är ju 0,5 där. När x är 0 där. Nej, x är 0, det ska vara 1. Förlåt, det var inte meningen. Ska jag göra. Jag ska ta bort den. Det ska vara 1 där. Så. Och sen vi skulle ha en halv. När x är 1. Den där som kommer en halv där. Och sen skulle vi ha en fjärdedel, 0,25 här. När x är 2 så har vi där. Ja, ungefär. Och sen skulle vi ha en åttondel när x är lika med 3. 1,2. Ungefär här. Så som ni ser, den går sakta så här. Så om jag skulle skriva min graf nu då, som jag har inte gjort innan. Så har vi y är lika med. Vad sa vi nu då? 0,5. Upphöjt till x då. Så är det ungefär. Det var lite. Aha, 1,8, ah, precis. Det var det med mitt fel, den där d. Jag ska ta bort den. Det ska vara någonstans här. 0,125, precis. Ja, det var lite fel där. Okej? Okay? Så det skulle se ut så här. Men aldrig träffar. Mm? Och sen om ni går vidare med den negativa. Oj, förlåt. Negativa x så kommer ni här. Så.
Så när x är negativ 1 så får vi 2. X är negativ 2 så får vi 4. Där har vi och så vidare. Okej, okay? Men det skulle se ut sådär.